30 sekunder. Femton sekunder. Då rullar startbilen. Det är klart för start. Lopp 3. Sweden International Yearling Sales auktionslopp, treåringslopp för hingstar och vallaker. Och vi har de 8 ekipagen samlade bakom startbilen. 100 meter kvar till start. Och där lämnar startbilen fältet. Snabb ut är nummer 2 Superior Bro. Här kommer 4 Lovekeeper, 3 Jim Baron Zone. Till ledningen nummer 2 Superior Bro får utvändigt. Nummer 3 Jim Baron Zone ner i andra utvändigt. Nummer 4 Lovekeeper. Där finns även på innerspår nummer 1 Fair Play längre ner i fältet. Nummer 5 Jicken. Ur den första svängen körning där framme mellan nummer 2 Superior Bro och galopperar nummer 3 Jim Baron Zone. Finner dock benen återigen och backas ner som trea på innerspår. Där blir det dock täppt in till 500 meter på en 10,1. För nummer 2 Superior Bro som leder, det blev tredje invändigt för 3 Jim Baron Zone. Först utvändigt 5 Jicken. Sedan längre ner som 4 på innerspår, nummer 4 Lovekeeper. Där finns även längre ner i fältet i andra spår. Just nu, nummer 7 Joe Dalton, då tar nummer 5 Jicken över täten. Tredje utvändet då längre ner för 4 Lovekeeper, andra utvändet 8 Jollywood. Sedan sista fältet 6 Star och Qantas. 5 Jicken kommer upp till varvet på en 14,8. Har nummer 7 Joe Dalton utvändigt. Andra paret då, 2 Superior Bro, 8 Jollywood. Så ser det ut här när de är ute på slutrundan. Det är dryga 900 meter kvar till mål. Kihlström i ledningen, redan tränat 5 Jicken. Utvändigt 7 Joe Dalton, rygg på ledaren 2 Superior Bro. De ska saxa ut på långsidan. Nummer 5 Jicken är det som är leder. Ska saxa upp och passera 1500 meter. Dit kommer han på kilometer. Tiden en 14,2. Ska saxa in i slutsvängen. 5 Jicken, 7 Joe Dalton bildar fortsatt tät par. Andra utvändigt för nummer 8 Jollywood. Längre ner nummer 4 Lovekeeper i andra spår in i slutsvängen. 5 Jicken leder. Uppvaktas på utsidan av nummer 7 Joe Dalton. Där bakom i andra utvändigt nummer 8 Jollywood, ryggledaren för nummer 2 Superior Bro, liten lucka till nummer 4 Lovekeeper som är femte. Vi ska strax in för upplopp så leder nummer 5 Jicken. 5 Jicken leder, provar att rycka undan där framme. Nummer 7 Joe Dalton har inte gett slaget, förlorar på utsidan och finns dryga längden bakom. 5 Jicken med längden till godo här med hundringen kvart i mål. Så sticker han undan lite lättare fram med den sista biten. 5 Jicken. We'll be right back.
har vi resultat ifrån lopp 3 här, segrare nummer 5 Jicken och Örjan Kihlström. Tvåa blev nummer 7 Joe Dalton, Magnus Jakobsson, 3 nummer 4 Lovekeeper, Stefan Persson, Ånesvöld 5-7-4. Jicken är uppförd av Amblodstock AB i Stockholm. Det är stallset som äger. Daniel Redén tränar och sulkin Örjan Kihlström. Valsen Sonen Jicken vinner det andra auktionsloppet för kvällen. Stall sett är det som äger. Daniel Redén tränar, femte segern i åttonde starten för den här hästen. Som har Darling Hoonline som mamma, Dearest Ready Cash som morfar och en blodstock har för döpt hästen. Grattis! Tack, tack! Berätta om Jicken. Ja, men det är en fin häst tycker jag. Han har gjort det bra och mest till hela tiden. Och det är en väldigt trevlig häst som liksom gör det han ska. Var det så här, synd att den inte kom med till kriteriet för jag tycker om den så mycket. Eller vad kände du efter den senaste insatsen? Ja, det är klart att man hade hoppats att han skulle vara med där. Men ja,